bara säga till alla att snart är det dags för tabellen. Ni som har sett de följande programmen som har 4 av 11 inspelare vet mycket väl med det här laget att Miss Dorsey och hans dansare, eller hennes dansare, är snart med i TV4 om cirka 2 veckor. Därför gör vi lite promotion här på min Facebook-sida. Och idag så är jag ute och jobbar som ingen drag queen på en klubb som heter Explore i Stockholm. Så här ser man ut då. Som en söndertrasad fruktsallad efter ett tag, men det går för sig, så det är stor. Idag är det slagertema. Det kanske beror på att det är slager snart som äger rum. Den 16 maj tävlar de i musikval. Så, då är jag här och pimpar upp stället lite med min snygga. Jag välkomnar er till Lukas Ekholm på Facebook. Och vi finns även på rainbowsister.se där ni kan besöka oss på vår egen sajt för Rainbow Sisters. Väldigt färgglad sajt. Och sen finns vi även på www.myspace.com där /rainbowsisters eller /historiserdeluxe. Ha en fortsatt trevlig kväll. Vi hörs snart. Hej då!